Alltså, är du helt säker på att du vet vad du gör nu? Absolut, inga problem. Det här har jag gjort hur många gånger som helst. Är det helt allvarligt det? Du kan vara helt lugn. Jag har 2 VM-guld, 4 EM-guld. Men du har ju 3 OS-silver också. Det spelar ingen roll. Du kan vara helt lugn. Du, det finns ju ett klassiskt mål som du har gjort. EM på hemmaplan 2002. Ni ligger under med 1 mål mot Tyskland. Det är 10 sekunder kvar på matchen. Kommer du ihåg det? Ja, det gör jag absolut. Ja, det är en fantastisk känsla när det kommer upp så här. Och det är klart att då blir man glad när man tänker på det. Ja, jag vet. Och vet du vad? Jag vill se en repris på det. Jag har en liten tanke. Okej. Är du med på det? Absolut. Så målgården är väl 6 meter ungefär, va? Det stämmer. Okej, men du sköt väl på 9 meter? Oftast ja. Ta 12 då. Det blir en lätt biff. Åh, fy fan.